Hallå, hallå. Idag har jag fått lite glad post. Så jag tänkte jag skulle visa er lite vad jag har beställt. Jag har beställt det från Skrappkammaren i Alingsås. Och det är de här små supersöta blommorna. I rosa och vitt och rött. Jag tänkte rött och vitt passar ut i julen i alla fall. De är inte stora. De ser ganska stora ut på bilden. Men jag tänkte de måste vara små. Och de kommer från Little Birdie. Och här ska vara cirka 150 blommor i denna affären. Om inte jag är helt ute och cykla. Affären det stod det på 100-150. Och jag menar 23 kronor. Det är ju inget pris egentligen. Så jag tänkte vi kan väl öppna igen. Bara för att se hur stora de är. Tänkte jag. Ja, de var ju lätta att öppna. Ja, det var. Hej. Så, nu ska vi se. Nu har jag ingenting att jämföra med. Men de är inte stora. Jag tar en linjal kanske. Och se. Oj, tar vi det på centimeter då. Ja, de är 1 centimeter faktiskt. Nästan gånger 1 centimeter. Så de är ytterpyttesmå. Men anledningen till att jag vill ha de här små, det är ju för att jag ska kunna ha dem till mitt Project Life. Och Project Life är ju inte heller så stort som ni vet. Så där är det jättebra med såna här små blommor då. Så de ska paketeras om och in i sina gömmer. Så det var både rött och vitt och rosa. Sen fanns det ett kors också men de var slut. Sen är det lite stenciler då. Det har jag helt snöat in på. Den här är från Carabell Studio. Och jag gillade faktiskt den här med blommorna. Den verkar dock rätt så tunn. Men ja, vi får öppna och titta. Nej då, den var inte tunn. Det var jättebra kvalitet på den. Sen är det så här då att när jag använder stenciler så får dem till att ligga stilla. Så limmar jag här med sånt här lim som inte är permanent. Och då ligger den faktiskt stilla på pappret. Så det var ju jättebra. Sen här också från Carabell Studio. Den tänkte jag skulle ha. Jag köpte en stämpel också till som jag ska ha till denna. Det tror jag kan bli ganska så coolt. Och det är den här stämpeln. Och den trodde jag faktiskt skulle vara större. Men den var så jäkla söt när jag såg att den var så liten. Så blev jag förvånad över att det är vitt gummi. Det har jag heller aldrig sett innan. Men vi får öppna den med. Om det nu går att öppna den. Inbrottssäkert. Och den är från också från Carabell Studio. Men jag tyckte den var så himla söt. Alltså den är riktigt cool. Just till Mixmedia eller sådär då. Och så en text ICU eller ja. Någonting sånt där. Luktar ingenting i alla fall. Och vitt gummi har jag aldrig sett på stämplar. Men jag tänkte den passar ju. Stilmässigt sett passar den ju till den här då. Så det är jag faktiskt nöjd med. Och sen så den här stencilen då, som jag tänker mig att jag ska ha som bakgrund till julkorten i år. Och den kommer från designen kanske, som det kan heta. Nej, det är också Katabella. Den är 6x6 då. Så att det var det hela. Så har ni inte varit inne och handlat på och tjuvkikat på vad hon har på vad heter det? Skrappkammaren i Alingsås. Så tycker jag gott att ni ska göra det. För det var inte hiskligt dyrt heller. Tycker jag. Så att det var helt okej. Hon var ganska snabb på och skicka och så här. Så att det var inga konstigheter alls faktiskt. Skickade med DHL gjorde hon. Så jag fick i och för sig hämta ute på bensinmacken då.
annars är det ICA då, om du kommer med posten. Men det är nog bättre med DHL än posten, höll upp sig i dessa dagar, vad vet jag. Så att så gör ett besök och känner på nog ganska mycket stenciler. Och jättemycket annat såklart också, givetvis om man är intresserad av det. Det finns mycket att titta på. Så det var allt för idag. Ha det så bra. Hej hej.